tänkte jag fick ju visa motellet vi bodde på. Los Angeles. Vad ska vi nu då? Öknen. Sen Las Vegas. Det är i och för sig öknen. Men... on the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been. Seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again. On the road again. Takes a Roxanne, little baby, make a solid road, make a solid road. Takes a Roxanne, little baby, make a solid road, make a solid road. Takes a good one. Varmt, älskling. Mm. Bara 17% batteri kvar. Mm. Ja, det får vi fixa. Börjar bli... känna att det steker på. Nu är vi typ 4 mil eller något ifrån Death Valley.
com o motor. From the dusty mesa, a looming shadow. Har ni inga sirener i alla fall? Nej. Det är hop, hop. Rövsklig. Nu går vi hem. Ja, då skiter vi i biljäveln. Så går det när man får en jävla nissa. Ja. Jävla goa rollsträckor där. Nära Death Valley. Mm. Det är mer bilar som har stannat här, tror jag. Dan, dan, dan! Har du varit på ett så öde ställe nu? Nej, har du? Nej, jag tror inte. I och för sig så känns ju skogarna i Västland lite öde ibland när man är långt ute i dem. Men så här är det, vet du fan. Hur typiskt det kommer en bil nu? Shadow tonight through my window. Silence makes a cold, lonesome sound. I'm thinking, I'm drinking, I'm sinking so low, just like that old sun going down. I've had too much time on my hands since you're gone. Chained to your memory, chill.
talking to your picture and holding your pillow. Your perfume still lingers in the air. I still hear your voice like the wind through the willows. There's pieces of you everywhere. I've had too much time on my hands since you're gone. Chained to your memory, chilled to the bone. How long can this heartbreaking keep hanging on? You're gone, chained to your memory, chilled to the bone. How long can this heartbreaking keep hanging on? Sjukt att bara helt plötsligt hitta så mycket folk här ute. Ja. För man måste typ inte ha någon. Själva Tilla. Det kändes som alla åkte helt plötsligt. Det är sjukt, det kan bara ligga så här mycket salt. Det blir varmt här. Det känns som typ 25-30.
i solen. 30-35. 30-35 till och med. De har långbyxor och skit på sig. Men vi är snart tillbaka till bilen. 85 meter under vattnet. Under vattenytan. Det är en bit det. Det är konstigt, det är tört. I'm here to read your thoughts. Det är bortom de bergen där någonstans. En jäkla bit, men det är typ så nära vi kan komma. Det ligger Area 51. Bright light city, gonna set my soul, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. There's a thousand pretty women waiting out there. They're all living the devil may care, and I am just a devil with love to spare. So Viva Las Vegas, Viva Las Vegas. How I wish that there were more than the 24 hours in the day. Even if there were 40 more, I wouldn't sleep a minute away.
Oh, there's blackjack and poker and the roulette wheel. A fortune won and lost on every deal. All you need is a strong heart and a nerve of steel. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas with your neon flashing and your one-arm bandits crashing all those hopes down the drain. Viva Las Vegas turning day into nighttime, turning night into daytime. If you see it once, you'll never be the same again. Badrum. Kan du ta ena så kan jag ta det här. Men vad? Herrejävlar! Det luktar badhus här inne. Vi kan spegla oss och bada samtidigt. Med dubbelhandfat. Vad har jag gjort för att vara värda det här? Jag förstår inte det heller riktigt. Jag får här inne då. Alltså jävla vik. Jag kommer inte ens komma upp i sängen. Hon uppgraderar oss där nere, jag vet inte varför men... Det är större än vår lägenhet. Det är två tv-kanaler. En här och en i köket. Flipperspel. Every last dime. If I wind up broke, well, I'll always remember that I had a swing in time. I'm gonna give it everything I've got. Lady luck, please let the dice stay hot. Let me shoot a seven with every shot. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva! Yeah.